Hej och välkommen till min kanal! Idag tänker jag ge mig på den här berömda TikTok-pastan och helt enkelt se om det är en grej. Om man har hängt lite på nätet så är det nästan omöjligt att undgå den. USPen jag tänker ge till den här rätten är att jag tänker prova att köra den i Airfryer. Jag kommer köra från det finska originalreceptet från matbloggaren och instagrammaren, ska vi se om jag kan uttala det här, Jenny Hirinen. Med reservation för att jag säger fel. Men jag kommer länka hennes blogg och Instagram här nere. Jag har packat allting. Jag är på väg till producent Andreas för vi ska iväg på en grej sen. Men jag tänkte passa på att laga det här för honom så får vi se vad han också tycker om det. Så att vi ses om en stund. Jag tänker gå igenom ingredienserna när vi börjar. Ost. Fetaost. Syra. Lite fetma kanske är fel ord. Krämiga. Ost, fetaost, krämighet, lite syra. Det går naturligtvis att byta ut på till exempel en chèvre eller kanske en mozzarella. En mozzarella ifall du inte gillar den här syran. Lite tomatkropp. Det går naturligtvis att använda krossad tomat också om du vill det. Men tomat i tomat, det ger en tomatig smak och det passar ihop med pasta. Chili sting. Ja, någonting som händer. Ett litet stick som är gott på tungan. Basilika, det har vi på i slutet, men basilika det ger en skön örtighet till hela rätten. Och sen en god olivolja, bara för att bygga ihop hela rätten med den här feta strukturen som olivoljan har. Och sen naturligtvis pasta, och jag har valt en bandpasta som är lite bredare, eller ja, bred och bred, men den är lite bredare bara för att den ska kunna fånga upp den här kladdiga såsen. Det är ungefär det, så nu kör vi! Börja med att hälla olivolja i formen. Lägg ner fetaosten i formen och du behöver inte skölja av den för att vi vill ha den här goda sältan. Häll på eller tillsätt körsbärstomaterna och sprid ut dem så att de ligger runt fetaosten. Strö ut lite hackad chilipeppar. Häll på lite olivolja och skaka runt den så att du blandas runt lite sådär innan vi skickar in den i airfryer. Nu ska vi baka av den och det gör vi i en airfryer. Du får naturligtvis instruktioner på hur du gör den i en vanlig ugn också. Och under tiden så kokar vi pasta. Då ska vi blanda pastan och såsen. Och jag häller över det som ska bli såsen ner i pastagrytan istället för tvärtom. Så man slipper kladda så mycket. Jag tror att man gör tvärtom för att det ska bli snyggt på Instagram. Men jag gör så här för att det är smidigare. Så där, nu börjar bli klart och dags för provsmakning. Så jag tänkte kalla in producent Andreas så får vi se vad han tycker. Andreas! Yeah, man får lite käk idag också, Micke. Då är det dags att prova och vi hugger in. Mm. Jag tog initiativet. Ja, kör. Vi ser om jag får upp något också. Nu ska vi se. Okej. Är det godaste ätet? Nej, det är alltså. Vad tyckte du? Alltså jag tycker det är en härlig, alltså tomatsås med ostsmak. Bra pastarätt, svinsmidig att göra till vardags. Och den här chilin där, den gav liksom en extra skjuts. Jag kanske har tryckt i lite honung bara. Ja. Och du som är kock som kan beskriva lite finare. Det är en skön syra från osten som är helt naturlig. Oljan bryter, god tomatsmak. Framförallt är den enkel så du får mycket smak för en enkel rätt, bra vardagsrätt. Jag kommer nog göra den här, fast kanske leka lite med den. Och hoppas du gillar den här videon och glöm då inte att prenumerera så ska jag komma ut med lite andra sköna mattips och knep. Och sen vill ju både jag och Micke veta vad du tycker om TikTok-pasta. Om du tycker det är en god rätt som du har provat själv, du kanske hatar den. Eller du kanske tycker att det var en tramsig sån här TikTok-trend. Berätta, låt oss veta. För det är ju ni som kan påverka Mickes kanal. Berätta i kommentarerna vad ni tycker, så ses vi nästa gång. Ha det bra! Jag tänkte gå igenom ingredienserna lite grann innan vi börjar. Och då har vi fetaosten. Fan, vilken kamera, helvete.